Igår hade Elon Musk och Tesla sin så kallade Battery Day. Vilket är det viktigaste medskicket från den här presentationen? Ja, det var ju mycket intressanta nyheter som presenterades. Förväntningarna var höga. Det har ryktats om vad det ska bli för någonting, men jag tror att det viktigaste medskicket är ju att man kommer lyckas fram till 2023 halvera kostnaden för batterierna och komma ner i stor kostnad också när det gäller produktionen av en elbil som ska bli till de stora massorna. Och vilken effekt får det för elbilsmarknaden i stort tror du, om man jämför med, för batterier är väl kanske rätt dyra och eldrivna bilar dyrare än bensin- och dieseldrivna bilar idag? Det här kommer ju såklart få en stor verkan på marknaden och det är väl också det även svenska Volvo har sagt också att fram emot 2023 så tror man att en elbil kan vara kostnadsmässigt i paritet med en fossildriven bil. Så det är klart att det här är ju en viktig del för att få ut fler elbilar på marknaden, definitivt. Och apropå Volvo och Tesla visade ju också upp sin tunga lastbil igår på batteridagen. Men både Volvo och Scania har nyligen presenterat ellastbilar i Sverige. Vad innebär det för den svenska transportsektorn? Är även transportsektorn och de tunga transporterna redo att ta klivet över till det elektrifierade? Ja, vi är ju i startgroparna kan vi väl säga. Volvo har ju varit i produktion ett tag. Scania är på gång. Man kommer lansera en elmodell varenda år framåt nu av bussar eller lastbilar. Jag tror att vi kommer se kanske främst i städerna en utbyggnad när det gäller transporter till en början med. Det saknas ju än så länge laddinfrastruktur. Men där kom ju budgeten här nu som förlansering redan förra veckan i budgetpropositionen att man kommer få att det avsätts en dryg miljard de närmaste 2 åren för olika typer av projekt för snabbladdning. Och om man tänker då 1 miljard avsätts i budgeten, hur mycket eller lite är det för att så att säga kickstarta elektrifieringen av tunga transporter i Sverige? Ja, det här ska ju räcka till ganska mycket och det beror också på lite grann hur det här kommer formuleras och hur de här bidragen kommer att fördelas sedan. Men det är klart att det här är ju en ganska god start när det gäller att få ut om man vill prata stationär laddning. Stort tack för den uppdateringen, Emilia Käck.